Svenska Cupens gruppspel går vidare. Dags för den andra matchen i gruppspelet. BP kommer med en 2-0-seger i ryggen och möter Dalkurd. Erik Figueroa, dina tankar inför den här matchen? Nej, jag ser fram emot det jättemycket eftersom jag inte var med förra matchen. Så att det ska bli extra kul också att möta Vali och Dalkurd från förra året. Så det blir kul. Du var ju sjuk förra helgen när vi mötte Gävle, var med 2-0. Har du kunnat återhämta dig den senaste veckan? Ja, det har jag. Absolut. Du var en av få spelare som var med senast BP mötte Dalkurd. Det var den här matchen vi alla minns som är kvar sedan dess. 1-0 hemma på Grimsta. Vad har du för minnen kvar från den matchen? Ja, jag minns nästan den minut. Från första minut till sista minut. Absolut, det är en match man bär med sig hela livet. Finns det i bakhuvudet att du vill göra om det här? Det kommer inte riktigt vara samma inramning och samma prestige i matchen. Men är det någonting du vill upprepa? Ja, absolut. Vi går in imorgon för att vinna. Och det gjorde vi sist också, så att imorgon ska vi vinna igen. Dina tankar om Svenska Cupen? Förra året gick det ju väldigt bra för BP. Kom hela vägen till semifinal. Vad tror du om att upprepa en sån resa? Ja, varför inte? Vi har alla möjligheter. Det är i våra händer. Det handlar om att vinna fotbollsmatcher och det är det vi vill göra hela tiden. Ganska skönt att vara en gruppledare just nu. Ja, absolut. Det känns jättebra. Vad tror du om matchen mot Dalkurd? Hur kommer matchbilden se ut? Jag tror det kommer vara två lag som vill spela fotboll via marken. Och två lag som vill styra tempo till matchen. Så att det kommer bli en bra match, absolut.